Yes, Hannes, folk har börjat strömma ut härifrån Hovet nu efter en häftig match, vad det verkar som. Jag har följt det på nätet. Henke här har följt det där inne. Hur var matchen? Väldigt bra faktiskt. Och det var bra att Svensson vann, tycker jag. Det var det. Varför tycker du det? Jag tycker att Laurén har varit lite stor i media så här inför matchen. Och tycker att det var väldigt häftigt att hon vann. Och tror du att det satte extra press på henne att hon har hållit på så mycket? Det tror jag absolut. Jag tror att Svensson kände väldigt revanschlust mot henne faktiskt. Absolut. Och det var mäktigt för henne att vinna. Det tror jag. För de som inte såg matchen, hur ser den ut? Skulle du säga övertagsmässigt förklara då? Det var ganska jämnt faktiskt, det var det. Skulle jag säga, själv i alla fall. Svensson vann sista, hon hade sista ronden där, skulle jag säga. När kände du att det här kommer gå till Klara Svensson? Aldrig, ärligt talat. Det var sista, det var domarnas beslut. Och det var, jag väntade på sista ronden och sen avgörandet där. Så det var det som jag gjorde. Du ser rätt glad ut nu i alla fall. Jag är glad, absolut. Det. Du hade Klara som favorit? Klara min favorit, absolut. Det var hon. Vad skulle du säga är dina starkaste intryck från matchen? Det var hård fight, det var det. Och Klara stod upp jävligt bra, det gjorde hon. Och jag tycker hon var värdig vinnare, utan tvekan. Absolut.